Årets första vlogg är här. Så välkomna till ett nytt år och en ny vlogg. Jag har nu vaknat, klockan är 1. Jag har typ lyckats vända på mitt dygn igen. Jag gick och la mig 4 igår, så att det är nog hyfsat. Jag busade mig igår också, det är därför jag är så jävla orange ifall jag undrar det. Men det blir bättre när jag duschar sen. Så dagens planer är att jag ska vara hemma med familjen först. Vid 12-slaget så ska jag på fest, eller då är jag på fest med mina älskade kompisar. Så det ska ni självfallet hänga med på. Och jag tänkte köpa någonting också till Diana och Ida, min frans och nageltjej, för tack, som liksom tack för det här året. Men jag vet inte om saker har öppet länge idag eller inte, men det får vi se. Ja, men alltså, ja, min stil håller ju. Usch, nej. Men nu ska jag skjutsa min kompis till ett ställe här. Och klockan 3-4 så stänger H&M och allt det här. Och jag tänkte köpa typ såhär 2% kort. Men jag vet inte om jag kommer hinna, för klockan är 20:01. Och jag känner typ så här att jag vill inte gå in så här liksom själv i centrum, bara hej. Jag har jättemycket bruna sol och går runt så här. Så vi får se om jag gör det. Annars så försöker jag verkligen hinna. Då åker jag hem och duschar och klär på mig något lite mer bättre. Och sen drar jag igen. Okej, så jag ska åka hämta upp min kompis nu. Och mina så här jävla Wonderbounce, de luktar aldrig. Alltså jag fattar inte grejen. Jag har liksom 100 stycken, ändå luktar ju fan ingen. Så jag blir lite irriterad på det faktiskt. Och det är skitkallt ute, märkte jag nu. Sluta, du är fett jobbig. Jag har en kvar från här i vanilj. För jag vill att min bil ska lukta fucking vanilj. Men när man tar ut den här, det första den luktar i banan. Och sen bara efter banansäsongen är över, då slutar den ju lukta. Man bara tack så mycket. En till. Så kan det börja lukta nu eller? Jag har nu skjutsat pappa till farmor och farfar. Och jag fick min födelsedagspresent av dem. Ah, jag fyller 9 januari till 17. Hon är deras ålder. Så de gav mig sin födelsedagspresent nu. För de kommer inte kunna gå på vårt släktkalas vi ska ha den 11. För mig och min lillasyrra. Så ja, de gav den nu, men det funkar lika bra. Så nu är jag på väg hem igen, jag ska byta om. Jag kan fan inte gå in så här i ett centrum, alltså aldrig i hela mitt liv. Och sen ska jag köpa det jag ska, skriva en liten lapp till båda. Och ska jag åka till dem, de vet inte ens att jag ska komma, jag vet inte ens om de är hemma. Men det löser jag på annat sätt i så fall. Och så ska jag ge det till dem helt enkelt. Så hoppas jag att de blir glada. Jag har nu hämtat min plånbok för jag glömde den hemma och bytt om allting. Klockan är 2 och klockan 3 så stänger hela centrum. Och jag har skrivit 2 lappar till enskilda personer. Och så ska jag köpa antingen choklad eller blommor. Men jag tror det blir choklad för blommorna kommer fan typ ruttna, känns det som. Okej, ska vi göra en snabb haul då. Jag tänkte köpa, jag gick på H&M så här. Sen har alla våra presentkort till slut. Men gå till Coop de har. Tror de hade, nej jag får köpa Filmstaden. Men fan vill ha det. Alltså på riktigt. Men det här var det enda som fanns. Och bättre det här än ingenting, tänkte jag. Men det är väl nice ändå att ha till film ifall man ska kolla någon gång. Och sen köpte jag 2 så här asker, eller vad fan heter det, askar med, nej asker heter det va, med Marabou-grej. Så först ska jag åka till Diana, för det är det som är närmast, för jag är jakan nu. Och sen ska jag åka till Hässelby och lämna till Ida. Och ifall det skulle vara så att någon av dem inte är hemma, så får jag bara lämna dem på tomten typ. Diana har kund nu och ja, det är då Diana som är mina fransar. Här har hennes Instagram, jag gjorde fransar igår. Och det är hennes kund som kommer att öppna till mig. Och hon skrev att de är klara om typ 1-2 minuter. Så de lär komma ner. Eller hon lär komma ner. Min handstil är hemsk, jag tror ingen fattar. Jag skriver till Diana nu, så hon kommer komma ner nu. För att Diana har gjort så jävla mycket för mig. Och därför känner jag att nu kan jag ge någonting åtgärd i alla fall. Jag fick panik, Diana. Diana faktiskt skrämde mig. Alltså, oh my god, vad rädd jag blev. Kolla hur lång jag är. Hon är inte lång, hon har kläckskor. Vad tyckte du om 2019? Det var ett bra år. Mm. Jag har jobbat mycket. Mm. Jag har... Va? Kom inte på någonting mer. Okej, vad har jag med gjort? 1-10. Mm. Alltså jag har såhär, det har varit mycket dåliga saker, men mycket bra också. Mm. Så vad är man? Typ en 7 år kanske? Ja, det var bra. Ja. 2020? Nej, mitt sög. Nej, men jag såg det var, jag skojar. Helt OK. Det var samma. Ja. Ja, exakt. Men det är någonting i alla fall. 2020, det är vårt år. Det är vårt år. Ja! Det är vårt år! Ja! Jag lägger in videon när Diana skrämde mig nu. Fuck vad rädd jag blev! För helvete! Det är inte okej!
Alltså jag blir så fucking rädd. Alltså min puls är fortfarande uppe i varv. Alltså jag typ skakar. Men det har redan börjat bli mörkt typ. Men jag har ett stopp kvar. Och det är hos Ida. Jag lämnade det i brevlådan hos Ida. Så nu ska jag in och duscha. För jag ser fan för jävla ut alltså. Jag måste faktiskt ha en dusch nu. För jag vägrar se ut så här resten av gången. Så jag hoppas att duschen tar bort lite. Snygg hoodie va? Den är från Mad Lady tror jag. Men den måste jag över. Den är asnice. Sedan har jag yoga pants ifrån Chicken. Alltså Chicken. Okej, men det blev faktiskt skillnad. Jag blev blekare. Så nu har Gumsan duschat. Klockan är faktiskt 4. Och jag ska låta mitt hår lufttorka. För ibland får det för sig att lägga sig så här bra luggen. Och ibland inte. Men vi får se vad de vill idag. Om det blir dåligt så får jag locka mitt hår. Men jag ska ge en chans i alla fall. Och sen måste jag börja fixa mig. Och lägga ut min kosa 19 video. Men jag ska spela in en hälsning i slutet då kan man säga. Liksom som avslutning. När det verkligen är den 31 december. Vilket det är nu. Och då ska jag typ såhär. Ja men tacka er för att ni är fucking bäst i hela världen. Och sen ska jag lägga ut det. Jag måste äta en bil också kommer jag på. Bra Bella. Du är så bra. Hälja mig. Fint att det är typ imma på hela den här. Stackars. När det är så här viktiga grejer. Då vill ingenting funka för mig. Det här blir nog min nyårsoutfit 2019. Och det är ett linne ifrån JFR. Och ett par byxor från Chicel. Det är kostymbyxor typ. Och nu ska jag börja sminka mig då. Jag måste sätta i linser för jag vägrar ha glasögon på nyår. Och här har vi ett helt nytt pack med massa linser ifrån Lensway. Alltså det är bästa linserna. Så köp från Lensway allihopa. Inte sponsrat men ni kan gärna sponsra mig med linser om ni vill. Tack! Nej men alltså det här är verkligen de bästa linserna någonsin. Gumman är fixad och klar. Och kolla nu mitt hår. Det, alltså, det håller på att lägga sig men det vägrar. Alltså jag fattar inte. Oj nu kanske man är rakt till mig tror jag. Åh jag får damm så jag kommer behöva locka mitt hår. Och den här införskaffade jag mig häromdagen. Badass. Står det. Så den här kommer jag ta med mig ikväll. Jag måste hitta en bandeau topp också. För att jag har ingenting nu. Och jag tänker inte gå utan någonting. Men jag vill inte ha en BH för man kommer såhär se banden tror jag eller någonting. Så jag ska försöka leta efter en bandeau. Annars får jag brösta och ha BH. Jag hade tänkt att locka mitt hår nu också. Alltså mitt hår är så kaos. Hjälp mig. Känns det ut här eller? Nej. Mamma kom på bästa lifehacket. Så jag har en bikini här under. För fan vad smart. För jag har ju ingen bandeau topp. Och mitt linne satt tydligen bak och fram. För att här bak är det mycket mer V-ringat än här fram. Så man bara sitter inte i någon fel håll. Jag bara oj, jo det gör den. Men nu har jag lockat upp mitt hår i alla fall. Och vi ska käka snart. Klockan är 5. Men först ska jag då spela in den här lilla delen jag har kvar till min 2019 video. Och sen ska jag lägga ut den. Jag hann precis klar på videon. Ni ser att den håller på att ladda upp där. Och pappa ropade precis och sa att det är mat. Så det var en jävligt bra timing. Så vi går ner och käkar. Alltså jag älskar fucking nyårsmat. Alltså kräft, nej vad heter det? Hummer. Alltså Här har mamma och pappa dukat upp. Ser ni vad fint? De oliga hattarna såklart. Och här har vi paradiset. Alltså fan vad gott. En stjärnmacka. De är alltid så här olika former. Jag blev den stjärna. Elvira för att håret är rosa. Wow. Är ni? Vad tycker du om limen? Det smakar typ citron. Ända när de växer. Här har vi det fina. Hummer. Nu är det dags för efterrätt. Och det blir glass. Bananensplitt och ja, ni vet maränga, gräntor, glasås, hela köret. Marängsviss heter det. Jaha, oj, marängsviss. Här har vi min fina efterrätt. Det står nu att videon har publicerats mitt 2019. Fattar ni att jag höll på med den här videon från den 3 december till slut. Det är typ 26 dagar. Skoja, det är typ 27 dagar. Men jag hade ett paket från något märke som ska god jul och gott nytt år, Mirabelle. Kolla, så tjusigt. Jag ska öppna det mer. Här har vi den. Och för fan vad nice. Fan öppnar man den här då? Jag fick ett par glajor. Ooh, fresh. Jag ska ju faktiskt åka skidor och jag bestämt med några kompisar. Så då kan jag och jävlar ha det här som tweedglasögon då. Nej, oh my god. Det här är ju fan inte vanliga glasögon. Det är typ såna jag har. Fan vad snygga. Men jag tror inte det är någon styrka i. Jag har ju linser dock så jag ser inte. Men jag tror inte det är någon styrka i. Jag är hjärndöd. Men jag trodde det var så här tweedglasögon. Där började jag tänka. Ja men nu ska jag ha mitt hår. Alltså jag tycker det är jättefint. Klockan har nu slagit 8:30 och jag ska börja röra mig mot tjejerna. Jag har tagit på mig en jacka från Chicel och min väska från Sadig. Och ska jag ta med mig typ läppglans och parfym och sånt för det kanske man blir bättre på under kvällen. Och sen så ska jag vidare med sen ska jag vidare mot en fest. Vilket blir hur nice som helst. I'm on my way to my car. Och vi ska sova hos Maja. Jag, Jennifer och Maja. Så ja, jag kommer ställa den där. För Jennifer också står stolt. Ställt sin bil. Vänta, då måste tänka, var står jag? Jag tror jag står hit, men jag är inte 100. Och nu börjar det närma sig mot 0000 och jag blir fan nervös.
Alltså jag vill inte att någonting ska gå fel idag. Här är Majas katt. Tänk om den inte biter mig. Den bet mig i morse. Nej. Här har vi en jämpa. Och min fina bus. Alltså. Ja, kolla jämpas bus. Alltså what the fuck. Så har vi fina Maja. Vad ska vi ikväll? På Gada. Vart då? Det är oklart. Oklart. Jag vet inte vart det är. Wow. Klockan är 10. Alltså, ja, ja, vi har värsta ångesten för att jag vet inte. Vi är samma, jag jämför att man har ångest innan. Men 2 timmar kvar och vi fortsätter hos Maja. Vi har inte kommit vägen liksom. Fuck. Men vi ska försöka skynda oss. Men vi har planer nu i alla fall. Ja, vi har planer. Så först kommer vi åka till en fest i Skälby. Ja, vi har massa planer i alla fall. Men jag vet fan inte vad vi gör för jag får fucking panik. Vi står här i hennes rum och bara tja! 2020 i Majas rum. Vi alla har likadana jackor. Jag och Maja har från fucking samma hemsida. Och samma modell, bara olika färger. Och Jennifer har från Tommy. Så alla vi har olika. Jag har rosa, svart och manilo. Nu ska vi börja rulla mot Skälby då. Så häng med den här färg. Men jag vill inte ha den där fula färgen. Hon vill inte ha den där. Oh wow! Glitter! Vi håller på att lägga ruschen nu till en annan fest i Spånga. Och vi är väldigt stressade. Oj. Vi är väldigt stressade för klockan är 12 om typ en timme. Okej, vi hamnar i Spånga. Och ja, nu börjar festen på riktigt då. Hur mycket är klockan? Klockan är 22.58. Ja, och då känner jag 22. 22.58. Ja, klockan är 11. Gott nytt år allihopa, hoppas ni har en fin kväll. Bra 20, han har röst in det. Hoppas ni har en bra 20. Vad tycker ni om 2019? Jättebra år, mycket saker händer. Hoppas ni har en bra, okej? Ge mig den då. Woo! Jag tar sönder mitt tjockglas när jag blir så jävla arg. Så det är om på mitten. Men jag lever livet en del. Kör upp, kör upp. Nej, jag förstår du, kör upp. Jag har en Instagram soldat. Hallå, hur mår ni? Hur mår du? Hur mår du? Va? Hur mår du? Jag mår skitbra. Om 20 minuter står det över till 0000. Alltså 2020, ett nytt årtionde. Vår sista året med vi vår sista vi var ihop om nu. Nej, vänta. Vår sista kyss det här året vill vi tillägna till varandra. Det var inte det jag skulle säga. Så det här året. Så den sista kyssen det här årtiondet vill vi ge till varandra så vi får bli av med den. Ja, alltså det är den sista kyssen vi hade med en annan. Nu ringer någon mig. Men tror du vi hinner? Alltså jag är så här brun här och så bara blek som fan. Okej, sista kyssen för det här årtiondet. Varann! Vad såg vi med 2020? Vad tycker ni om 2019? Allihopa. Tack för att ni har följt med den här resan. Ja, mina följare, jag älskar så fucking mycket. Ni är mitt allt, okej? Okay? Glöm inte det. Oj, fy fan. Vi ska snart gå ut och vi har bestämt att om man dricker för 23, 59, 50 sekunder ungefär och till 0000, de har druckit under ett helt årtionde. Fattar ni? Helt sjukt. Det ska vi göra. Alltså, och ni ska få se det. Här är Valle. Här är Valle. Valle, ja. Det är min bästa vän. Det är 3 minuter kvar, 3 minuter. Snart filmar du. Tjena. Jag har kollat, nu klockan 58. Och det är 2 minuter kvar till nyår. Och det här kommer bli bästa året någonsin. För det här suger kuk fitta. Hej då 2019. Hej då, vi kommer in på sånt. Hur mår ni? Men ni som har stalkat i år. Våra killar, våra ex, våra hopp. Hej då. De smäller som fan. Nu är klockan halv. Det är 23.59 och 30 sekunder. Men 2020, oh! Vi alla 2020, vi kör! Vi är hos Valle nu och ge ja, hos mig! Klockan är 1.52. Hej grabbar! Okej, just nu är vi hos mig. Gott nytt av oss, Valle. Hej, vänta! Hej!
Jag älskar den här människan mest av allt i hela världen. Det är en jättevänlig kram för vi känner varandra så bra. Ja. Här är Vandom. Hej. Hej, jättevänliga. Du. Kjell och du. Kung är du. Oj, man ser absolut inte mig. Men vi är i alla fall någon sorts många. De står och strublar. Bella har jag ingen aning vart hon är. Vi har ingen aning hur vi tar oss hem. Alltså vi har ingen aning om någonting. Klockan är, vad fan är klockan? Vänta. 02:45. Vänta, noll, ska jag båda jag kan visa dig, vänta. 02:45. Jag har en tomtelur, va? Det är Alex. Fina tjejer här. Fuck you! Okej, okay, YouTube. Nu är det William takeover här. Nu är det så här att... Hur mycket är klockan? Klockan är 03:56. 46. Ja, och det är så att Jennifer här va. Ja, vi två ska då gå hem. Oj, nu är den upp och ner. Vi ska gå till Lukas. Ja, ta. Tack. Okej, nu är det sovat. Klockan är snart 7:30. Mina föräldrar kommer upp och jobba snart. Det är en onsdag. Så att, ja. Men 1 januari, hörni. Och jag trodde det här skulle bli den bästa vloggen någonsin. Men nej, det blev det inte. Det blev den sämsta, kan jag säga. Alltså, fy fan vad dålig. Alltså, jag är så besviken på mig själv. Men jag ska in här i mitt hem och käka en tonfiskmacka, hade jag tänkt. Och sen ska jag helt enkelt gå och lägga mig. Så jag hoppas att ni alla har haft ett bra nyår. Välkomna till 2020. Nu kör vi.